Då ska vi se vad det här är för typ av reaktion. Är det här en redoxreaktion eller inte? Oxidationstal för fria grundämnen då 0, 0 här. Och sedan då jonerna får ju samma som jonladdning, så det här blir plus 2 och det där blir plus 2. Så vad händer här då? Jo, koppar tar och ändrar sitt oxidationstal från plus 2 till 0. Så koppar minskar oxidationstal, så kopparjonerna reduceras och zink ökar sitt oxidationstal, så zink oxideras. Så reaktionen är en redox reaktion.